var en av målskyttarna på Kalmar då. 6 raka utan förlust. Ja, det var snabba minuter. Friedrich, ajda, titta, nu läge igen för Alm. Åh, Friedrich ätar! Anasi lägger sig fram, kan avsluta, håller in avslutet, släpper till Netabay istället. Skottläge här då, Netabay skjuter och räddning från Valdimarsson. Och vilken reflexräddning det är! Ja, den bollen är bra. Läge för Nalasi som tar emot avslut här i mål. Det är 1-0 Kalmar. Han hittar luckan mellan benen på Valdimarsson. Ja, Beidou spelar vidare med högerarmen bara hängandes. Och här då, läge för Skrabb som hittar luckan. Räddning Valdimarsson, Zach Pekidis. Och här kommer läge för Gustafsson i ribban! Och den bollen, vart tar den vägen? Den landar i mål till slut! Filip Zach Pekidis trycker in 2-0 till slut. Där är vi igång med den andra halvleken. Ja, den bollen når Ockels som tar ner. Ockels stannar upp. Ockels avslutar. Kinberg räddar. 7:e raka matchen utan förlust. 17 poäng av 21 möjliga. Senast det hände, det var alltså 2000.